skadad. Handikappad. Ont i benet. Handikappad. Men, blind. Strippa! Alltså, han skrev i alla. Esbjörn. Utter. Spöke. Hörrni, kan vi göra någonting annat istället? Kan vi inte gå på svartklubb eller något? I wish. Varför säljer de fortfarande VOS i videobutiken? Småstad. Förresten så var det farsan som ringde förut. Va? Du drog ditt tal, va? Din jävel, du borde skämmas som lämnade mig och mamma. Se till så att han inte överger igen bara. Men det är annorlunda den här gången. Vad gör de? Kan av? Blanda proteinpulver. Rumstemperat mjölk. Det ska bli poröst. Äggvitan. Därför ska vi inte gå in på alla detaljer kring vår nya proteinrika kefir, utan istället visa hur enkel den är att äta. Ja, glad midsommar! Skål! Kul! Skål! Ja, ikväll blir det fest, antar jag. Ja, men det är ju midsommar, klart det blir fest. Ja, ja, alltså du ska se Anders, han kan flippa ut. Alltså. Anders, är det festprisen här som super sig dyngrak innan 12 eller? Nej, men alltså han imiterar Jar Jar Binks så jävla bra. Helt utflippad. Oh, excuse me everybody. I don't want no potato. Let's go home later. Det är din tur. Ja, okej. Jag har aldrig skrivit en tidningsartikel. Det har jag. Det har jag. Flera gånger. Säg på den. Vill du följa med upp på en kopp te? Men vem fan vill dricka te klockan 3 på natten? Det är inte riktigt det man är ute efter kanske. Vill du ha ett mentostugummi? Det är jättegott. Så hon ville alltså inte att det skulle hetta till överhuvudtaget? Tydligen inte. För efter det? Bör det inte bli lite varmt här inne? Ska du ta av den där? Men sen vet du, så kom droppen som fick bägen att rinna över för mig. Du, jag tänkte ta en dusch. Ska du med eller? Det är uppenbart så att du inte vill ha någonting med mig att göra. Varför säger du inte det i så fall? Va? Så jävla trött på dina sjuka mind games. Nu drar jag härifrån. Tack och hej. Hur känns det då, Fremelin? Det känns bra. Vad håller ni på med? Jo, men så här va. Vi har gömt en present här någonstans. Yes. Så att du ska få gå på skattjakt. Okej. Och allt det här kommer alltså att synas live på TV:n där borta. Ja, så alla kan. Vad är det? Det är nog jävlar här ute. This is no accident. They found this at the crime scene. It's for my old teddy bear. What if the teddy bear was struck by lightning and somehow came to life? It could happen.